Jaså, så du vill ta första mackan nu då? Jaja, får vi se vem som tar den. Mm-hmm. Även svanar kan åka maten in och ta den om jag inte ser. Ja då. Det är typ en natt. Va? Är det så? Jag har bara två mackor kvar ungefär. Så, ska bara sätta så. Så inte flyger iväg. Ja, ta den där. Ta den. Så. Ja. Vad var det? Vänta, nu ska vi se här. Så, nu är den delt. Så. Där, ja. Det är lugnt.
Mm-hmm. Du vågar inte riktigt. Mm. Okej. Okay. Nu gör jag ingenting. Okej. En rödbit kvar. Vem får den? Du? Ja. Då så. Har vi matat svanen också?